kvinna för att ha valt fel advokat och hamna i fängsel, så är flock så tillfällighet att nyckelord. Nyckelord? Ja! Knack och klaps! Min gode nabo! Nej. Är man för låna vaskmaskin? Nej. Du kan få se vattnet min. Ja. Oj. Du kan icke fly. Du kan för exempel köpa enda fler färgerika piller. Så är det bara att ta sparkel på sparkel, ni vän. Lever på steg. Adam, min gode dabo. Hey. Du, det är så slik att du driver en steak i den perfekta biff och så manglar en steakpanne. Kan du inte låta stryka? Mm. När du steker biff på strykjärnet så är det ett par ting du må passa på. Du må inte stryka skjortna samtidigt som du steker biff. Du må inte svara med strykjärnet när telefonen ringer. Och man må heller inte glömma sig bort och göra något helt annat medan man steker biff. Nej, utan den nigerianska stadslottningen. Och så har det vunnet! Och allt det tränger att göra är skriva ner visakortnummeret med pinkoden och födelsesnummer. Men det absolut dummaste du kan göra är att smörja leverpostej på en skiva du allerede har smört syltetøy på och spisa den. Det enaste som hjälper mot ond smak i mun, ja, det är en real tandpuss. Och har du mistat tandkosten så är det en del ting du inte ska göra. Som för exempel att gå till naboen och låna hans tandkost. Abra, min gode nabo! Nej. Du, det har sig slik att jag har mistat tandkosten min och så lurt jag på om du kunde vara så elsvärdig och låna bort din. Men när jag står här och ser på skiften och lurvet och det, så begynner det att dämre för mig att det faktiskt är totalt meningslöst att spöra där om att få låna en tandkost. Mm. Vet inte du helt att ha en tandkost det? Mm. Nämligen. Du må inte pussa tänderna med en större kost. Och du må i hvert fall inte rengöra tänderna med andra pusseverktøy. Och har du varit så heldig och brukt vinkelslipet till att pussa tänderna dina, så bör du tänka dig om 2 gånger för du drar till Albania för att fixa tänderna, selv om tandplejen är billigare där. Och har du först varit så heldig och dra till Albania för att fixa tänderna, ja, då bör du ha lärt dig forskjell på setningar, även av nya tänder, och jag vill ha nya silikontänder. Räkna på kolusnir, jag vill ha silikon, zibibibon. Ja, ja. Nya pupper betyder ny garderobe. Och få sitt klär är inte så vanskelig. Du må bara passa på att du inte ger jobben till någon som är yngre än dig själv. Eller att du lager en kollektion som är inspirerad av äventyret Kejsarens nya klär. Eller att du är så förnöjd med nya pupper att du inte får tid till att skaffa dig en ny garderobe. Så sätt dig ned och börja sy fortare än svant. Åh nej, det är det kanske viktigaste av allt. Det är att inte låta frista av de färgerika medikamenterna som naboerna har liggande i skapet. Men har ölet först varit ute och du har tagit fel av jordbärdops och sån syre, så finns det en del fallgruvor. Du kan inte fly. Du bör inte bli popstjärna. Ja, alltså man är ju genomgångsfiguren i hela flata, kan du säga. Hvis du ser på dig glatt med vatten, då danser indianerna. Ofta. Och du må vurdere nöje om detta är tidspunktet att gå i banken och söka om lån. Ja, vilket belöp kunde du tänka dig att låna då? 12 miljoner! Och vad ska du bruka de pengarna till? Men skulle det vara så händigt att du faktiskt får 12 miljoner i lån, så öppnar det så många möjligheter. Du kan för exempel köpa ända fler färgerika piller. Du kan... Detta är en spur. Ja, nu ser jag den. Ja, ja. Men då är ju saken grej. Då väljer jag att avsluta saken, sticka hem in till familjen. Vi har också fått oss en sån här fondeband nere i Uganda förresten. Det är jävligt konstigt. Ja, ja. Vi sänder ner kläder, vet du, så Alexander, den äste mannen, kan vara med och stuta, vet du. Så får vi tillbaka en bild på de där står där med kläderna på. Det är ju okej, det är ju alltså vi har inte för stora, men det är ju jävligt intressant. Vi har någon politiskt. Det är ena...